Hälsa alls, mitt namn är Mattias, Martin eller vad fan jag nu heter. Och skärtligt välkomna tillbaka ska ni vara till Human Fall Down, episod 2. Vi avslutar det här i det här fina tv-rummet. Men nu ska vi gå vidare till nästa bana och se vad den har att erbjuda. Oh, wow. Åh, jag landade på madrassen. Där är jag, det är så sexy. Varför kommer jag inte igenom här? Jaha, det är glas. Kan jag ta sönder det, eller? Men hur fan ska jag komma förbi då? You suck! Loss då! Åh, oh, det gick! That's how we do it. Jag vill försöka slå sönder med den här plankan. Yes! Åh, oh, jag älskar att det funkade. Åh, oh, okej. Okay. Kan man använda den här, eller? Hur sätter jag på den? Där är jag. Och spaken? Vad gör den? Okej, den styr den där. Åh! Åh! En wrecking ball! Ska jag hoppa till den där och ta tag i den och svinga mig över, eller? Kom igen nu! Åh, man får börja här. Okej, det var första gången som vi faktiskt inte klarade någonting. Och vi dog. Så där. Åh! Oh, snyggt! Fan, världens Mission Impossible-sak. Kan jag styra och säga att jag kan köra den här? In där. Kom igen, sving, sving. Nice. Kan jag hoppa här? Oh, det gick. Nej, men det är inte lätt. Aj. Inte konstigt om man är helt lelös. Man har ju fan brutit varenda ben i kroppen. Hoppa. Sådär ja, fan vad bra. Så, vi drar i spaken. Kom hit. Där. Oj, det gick av. Fan, hoppas inte vi behöver ta ner den där igen. Vi behöver ingen jävla låda. Vi tar den här istället. Sådär, och... Nej, måste det vara lådan? Kom hit då. Så. Vi behöver lådan. Sådär. Stanna. Stanna. Få tag i den då. Sådär, ta bort pinnarna. Tag i pinnen. Nej, visa inte rumpan. Jag sa ta tag i pinnen. Sådär. Oh, tung. Och lägg den. Nej. Lägg den. Där. Alltså, inte tag i marken. Nej, nej, nej. Nej. Sådär, ja. Så. Nej. No. Fan, det här tog längre än vad jag trodde. Sådär. Spring, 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 spring. Ska det gå face du? Okej, den går åt sidan. Men vad hjälper den mig? Sådär, kom igen nu, kom igen nu. He upp dig. Yes! Oh. Så. Mm. Så. Försök dit! Okej. Okay. Ramla inte ner. Oh, okej. Okay. Lugn, lugn. Mm. Oh, oh. Vad fan hände där? Men... Åh, oh, nej! Oh. Vad händer med lådan? Vad händer med lådan? Sätt den är kvar. Oh. Nu är fan nervös. Oh. Släpp. Sådär. Oh. Det här var krångligare än vad det skulle ha varit. Upp. Men hur kommer vi in där då? Måste jag hoppa dit? Eller kan jag ta bort den där kanske? Åh, oh, vad händer? Sådär. Åh, oh, oh, oh. Vad fan? Nej! Du förstörde hela min uppbyggnad! Hur ska jag nu komma upp? Jag är så förvirrad just nu. Oh! Oh, släpp den högra och sen... Upp! Ta tag då! Sådär! Oj! Så! Fan vad jag är smart alltså! Den kör en dit... Och dit... Men... Why? Det här är ju någon maskin. Ska den där komma hit så jag kan svinga mig dit och sen ta mig dit eller? Och sen hoppa dit då eller? Okej, okej, oh! Fan vad snyggt det där var! Jag tänkte inte ens på vad jag gjorde. Nej! Fan! Tajmar vi. Upp.
upp tack och sen hopp och så. Det här var ju värdelöst. Det här var ju fan sämsta försöket. Klättra då. Men klättra upp då. Nu sätter vi det. Så där, en hand och hoppa. Kom igen. Och nej. Va? Nu. Nej men vad fan är det för fel? Och sen oh, ja. Jag är fan bäst. Okej, nu ska vi klara det här också. Tack. Man kan gunga själv. Okej. Nu safe var vi här. Loss. Inte för långt. Och yes! Vad händer? Oh, ja! Hur ska jag få över den där nu då? Ja, oh, det där var så svårt! Kom igen, Billy Bob. Vi får heta Billy Bob från nu. Kom igen, Billy Bob. Upp med boxen, Billy Bob. Åh! Oh! Billy Bob, du är fan sämst. Bra! Okej, okay, nu har vi det jävligt försiktigt här. Full fräs! Sådär! Nu jävlar. Ta tag. Yes. Nej. Oh, lugn. Ner med lådjäveln. Så där bra Billy Bob. Vad är mål här nu? Säg att vart är mål någonstans? Där är mål. Hur öppnar vi mål? Jag är förvirrad. Sen då? Då får jag loss dem. Okej. Okay. Någonting ramlade. Okej. Okay. Åh, jag kan ju slänga ner den på en planka bara. Vad tänker jag med? Okej. Okay. Yes! Ja, ah, sådär. Okej. Kom igen, Billy Bob. Du måste bara ta dig ut här nu, sen så har vi klarat banan. Oh. Oui. Ja! Så jävla vackert. Oj, det här ser intressant ut. Men, det här får vi se i nästa avsnitt, för nu är det slut på det här avsnittet. Om du gillar det som vanligt, glöm inte att lämna en like och glöm inte att prenumerera om du inte redan gör det. Så hörs vi i nästa video. Ha det bra och hejdå! Det går. Jag undrar om den är möjlig alltså. Det var typ tredje försöket.